intervjuer, alla roliga människor som har varit hälsa på i studion. Var alla intervjuerna de bästa du hade gjort? Nej, det var de inte. Jesper, vad var kuligast? Det kuligast var... Det var mycket. Lars-Åke Wilhelmsson hade jag som gäst. Ja. Det var kul. Han fick mig att känna mig väldigt osäker och liten. Fick jag lite brev av hur jag satt och svettades. Asså. I studion. Babsans gamla fulingar, ja. Funkar på dig alltså? Ja, absolut. De tog mig. Ja. Sen... jag tar med mig en tatuering också. Som ja. Jag gjort i är det så du känner att du vill visa den? Ja, men det har jag gjort så många gånger. Aha, okej. Okay. Hanna? Jag pesat med tungan. Det är inte filmat, lika bra väl det. Jag har gjort Aqua-intervju som var otroligt kul faktiskt. Mm. Och jag har testat vattensporter, det var jättekul. Det kommer jag nog inte glömma. Ja, det fick vi se alldeles ja? Precis innan. Okej, okay, nu har ni sagt vad som var kul och sådär. Vad tror ni tittaren upplevde det bästa? Åh, när jag var på Bos bar och festade och alla andra festade. Det måste ju alla tycka var kul. Ja. Det var kul. De som var där eller de som satt hemma och tittade? Ja, både och. Både och. Mm. Festivalerna tror jag många tycker om att titta på. Mm. Jag har varit på båda. Hultsfred, Lollipop, det är okay. Alltid kul. Vattenfestivalen. Absolut. Jag tror att det är kul när man lyckas typ komma av sig totalt. När folk börjar fråga sig konstiga grejer som man intervjuar. Din bästa grej är att komma av det. Va? Ja, din det tror jag absolut att tittarna tycker i alla fall. Kommer du av dig ofta då? Nej, men ibland om man är mitt under en intervju och folk bara, men hallå, du har något i munnen. Ja. Eller typ så här. Ja. Okej, okay, vi såg innan när jag hoppade runt i vatten, men du kom inte av. Du vann i alla fall. Jag vann ju stenhårt. Ja. Otroligt vilken fisk jag är. Och du har ju varit lite tung bakom reporter. Jag sa innan att du är Zetas TVs enda riktiga skjutjärn. Wallraffan tar sig in bakom, söker av, sänder ut. Absolut, det tycker ja. Jag man måste göra. Ja. Är det någonting du tänker fortsätta? Ja, vi får väl se. Jag tycker det är kul att utreda saker. Jag tycker inte alla ska komma undan så lätt. Man måste ställa till svars för det de gör. Kajsa, håller med? Ja, absolut. Du var med och härjade igår modereportaget liksom. Jajamän, mm. Vad kul. Vilket håll tänker du gå åt nu efter sommaren vad det gäller journalistiken? Politik? Nej, jag bara skojar. Det blir bara politik. Oj, ja, vi tar lite musik på det där. Vad tar vi för musik? Coolio! See you! When you get there. Woo! I parasol! Ja!